Hej, hej, hello. Välkommen till flyttvlogg 2. Vi har packat lite mer än vad vi har gjort förut. Vi har typ ställt av här. Det är inte riktigt klart. Och Jules håller på med att typ städa in typ så här köksgrejsimojser. Hej Jules! Vad gör du? Jag packar i allt som har legat ovanpå skåpen. Och det är fett med fett på. Matoset stiger och fastnar på sakerna. Så jag är jätteklättig. Ja, men nu ska jag gå och städa ur min hylla. Jag har bara en sån här låda kvar. Jag tror att jag har gjort ett väldigt kreativt sak just nu. Jag visste inte vart jag skulle ställa kameran. Så jag bara ställde den på fönsterposten. Nu är det så här, den här hyllan, eller hyllan som ni ser, det är en hylla. Jag har ställt ut alla såna här lådor. Förutom den här som är här. Så det ska jag göra nu. Och jag hittade fett mycket så här saker som är fett nostalgi. Men det här, alltså den här hade jag jättemycket i skolan när jag gick typ ettan. Det är typ pennor och sånt här. Men alltså vad fult ändå. Alltså jag var typ galen i rosa och lila när jag var liten. Men nu är min favoritfärg turkos. Men den här tänker jag aldrig någonsin slänga för den är jätte så här värdefull. Här är jag värsta jobbet till dig faktiskt. Jaha, vadå? Ja, titta. Det här är min klistermärksbok. Ja. Och här är mina klistermärken. Ja. Kan du sätta dem i här? Ja, men alltså kolla väl då vad kreativ jag var. Jag visste inte vart jag skulle ställa kameran. Åh, oh, fett smart. Okej. Varsågod. Tack. Så, Jules kom in som ni kanske såg och bad mig sätta klistermärken i hennes klistermärksbok. Och här blev det, eller klistermärkssamling menar jag. Det fick inte plats någon här så det är därför det är tomt här. Men det är väldigt mycket hundar som ni kan se och det är för att hon älskar hundar. Och det är faktiskt mitt favoritdjur också. Häst och hund älskar jag alltså. Jag är verkligen ingen kattmänniska. Men jag älskar hundar alltså. Så det är därför det är jättemycket hundar här. Och det är häst också, ser ni? Men ja. Den ska jag ge till henne. För att, ja, jag lägger den här så länge. Men nu fortsätter vi också här. Packa ner från lådan eller vad man ska säga. Nu, jag ska lära mig från mitt misstag. Igår så råkade jag slänga lite typ så här gamla leksaker som vi faktiskt alltså kan använda. Så jag fick gå igenom soporna och ja, ta ut dem. Så nu ska jag verkligen tänka efter, vad är det här liksom? Eller vad man ska säga. Jag la ner lite små saker här som inte får plats i lådan eller vad man ska säga. Kan jag sluta säga eller vad man ska säga? Jag har en påse här med saker som ska säljas. Som inte vi behöver längre, som vi kan typ sälja på Blocket eller något. Det här är något jag gjorde på slöjden minns jag, men jag vet inte vad jag har gjort. Ja just det, jag försökte göra puss-smiling, den blev fett failad alltså. Oh, den här alltså, den var jag kär i när jag var liten. Alltså den här pennan. Jag älskade Disney-prinsessor och det är Belle på den här som ni ser från Skönheten och Odjuret. Och sen en gult fluff, så den ska verkligen med. Jag tänker inte slänga den här. Och ja, när man liksom ritar så lyser det där hjärtat, som ni ser. Så den ska vi spara. Alltså jag... Nej. Alltså är det bara jag som gillar Lego? Det är fett kul alltså. Det är fett kul. Men alltså jag älskar så här små detaljer. Det behöver inte vara just vara Lego. Alltså, jag gillar bara detaljer. Och det är jättemycket sånt på Lego. What? Vad har jag för något egentligen? Alltså är det här till gummi? Det är det. Och den säljer vi när jag skojar. Den lägger vi här uppe. För den ska vi slänga. Men vad gör du då Jules? Jag har just letat åt kanten på tejpen för det är fett jobbigt att hitta den som man kan använda. Sen ska jag tejpa igen kartongen för nu är den klar. Sen ska jag skriva på vad som är i. Från ovan! Ja! Ja, okej.
De här ska väl med, antar jag. Så alltså här lägger jag i den här påsen lägger jag saker som ska med, alltså små saker så att de inte ramlar ut ur hålen liksom. Och det här är någon kyckling jag gjorde på skolan någon gång. Här kunde jag till exempel ha fått en affisch, men jag vill inte ha den, men jag sparar den ändå. För tänk om jag någon gång vill ha den. Tänk om jag någon gång bara, nej, jag vill ha den. Tänk om. Och men just, jag hade en sån här likadan penna. Den ska också lysa, men den funkar inte. Alltså, jo, ser ni? Det är exakt en likadan, fast den liksom, det är en läpp. Så den ska med. Åh, oh, minns jag såna här, jag kommer inte ihåg vad de hette, men det är typ så här kort man flippar på, man spelar på marken. Alla hade de här när man var liten, alltså allihopa. Och om man inte hade dem var man typ dum i huvudet, så var det typ. Hej, hur går det? Här hittade jag ett papper, alla hästar ville ha då vad de skulle ha hettat. Det är helt annorlunda. Och den här gjorde jag på slöjden, eller på träslöjden. Men de ser ju inte vad det där är. Den här gjorde jag på träslöjden, det är sån här, med en typ sån här boll i, ni vet. Och den ska man spara, så. Ska man det? Ja. Ska du spara det pappret? Nej. Här har jag gjort så här. Det här är små saker som ska med. Ja. Som jag kommer lägga där som inte råkar ut här. Jag har lärt mig från mina misstag. Ja. Och här är sånt som ska slängas. Och här har till Wii. Ja, så det vet jag inte vart jag skulle lägga. Det kan inte ligga här, det kan inte ligga här. Jo. Det här är alltså till där, dem. Ja. Så allt som har att göra med Wii. Säger man Wii. Wii. Okej, okay. Det kan ju vara i en egen påse, typ så lägger i den tills vidare så att vi kan plocka upp den med Wii. Mm. Med Wii! Med nu har jag ställt ur lådan, jag ska öppna och visa. Oj, det var en krita där bara för det. Ser ni, det är helt tomt. Woho! Jag känner mig så duktig, nu har jag städat ut hela den här, helt själv. Och hittat en krita. Kan det vara bra att ha, jag antar det. Men alltså, kartongen blev inte ens halv full med alla saker som alltså ska vara kvar, men vänta. Den här ska ju in i lådan. Men kartongen är ju inte ens liksom full. Så ja, jag vet inte. Så, alltså kartongen blev ju okej, bara för det så kom jag på massa saker som jag faktiskt ska stoppa in. Vänta här nu, alltså det blev helt förlåt. Den här väskan ska in dit också. Så här blev den bara. Och sen är det liksom plats kvar. Så, nu har jag skrivit på den och liksom lagt lock på den och tidning här nere som ni ser. Så att, ja. Här har jag skrivit mer saker från min gråa byrå. Och så har jag skrivit lite av de sakerna som är i böcker, väska och Lego i en påse. Alltså det är inte bara Lego i påsen, det är typ små saker. Men ja. Alltså det är faktiskt inte så jättemycket kvar i mitt rum. Alltså vi har några garderober kvar, men det är inte direkt så mycket i dem. Ja, och nu kom Jules och sa här bara, men den där är inte full. Nej, det ryms mer i den här. Så vadå, har jag inte gjort ett bra jobb då? Ja, det har du, men man kan få plats med mer. Titta, det ryms mycket mer. Ja. Ja. Okej, då tar vi nog mer då. Jag kan till exempel ha min snäck. Ja, den är jättefin. Jag är fett trött alltså, men det är mi. Varför är jag egentligen så rädd om den? Min kompis i Australien har gjort den här till mig och det är stenar och snäckor från Australien, men de är trasiga. Oh. Och så är det sån snaglok, titta. Och så kan man ha en penna. Och så är det en sköldpadda med glasögon. I know, men glasögonen har blivit fjank. Men vi lägger ner den. Så. Mm. Vi måste hitta något mer. Ja. Vi får mova den här. Åh, du ser Hulk. Hulk. Titta. Åh, vad finns här då? En massa. Så skit! Här är mina vinsaker, vad bra! Här är dina vinsaker, här är inte mina också! Jag sa här är mera! Jaha, jag trodde du sa här är mina. Nej, det är inte dina. Men jag är fett rädd. Varför? Jag tycker inte om det, för det stora hålet kommer ramla ut. Kommer du ihåg jag sa det? Nej, men jag har ju lagt alla små saker i en påse. Och sen har jag massa små saker i den där väskan också. Jaha. Aj, kan vi typa för hålen då? Men hur ska man då kunna lyfta kartong? Ja, just det. Smart. Nej, mera påsar. Så. Nu sitter jag och plockar ur allt som du har plockat i, för jag tycker det är för smart. Ja. Det var jättebra att du hade stoppat i påsen. Ja. Men allt annat skakar liksom loss.
får jag ändra lite. Mm. Det är okej. September. Det är okej, Jonsi Pusi. Tack. Ska du ha kvar den här? Nej. Då tycker jag du kastar. Ja, men då tycker jag du kan hålla i kameran. Nej. Alltså, nu vet jag vad locket skulle vara till. Den här pärgrejen. Så, alltså... Pärlan kommer bara skaka ut. Jag gör så här. Jag stoppar den i här och typ hoppas att det inte är något hål i. Får den åka i den. Lyssna vad det är. Oh. I know. Jag känner att egentligen behöver man inte köpa kartongen. Utan bara pärlorna. Jag skulle vilja få ut alla pärlorna. Jag hatar pärlor för de är så små. Du har kvar själva kartongen. Nej. Så här idéer och sånt på baksidan. Eller jo. Ah, seriöst, en kartong till. Eller nej, nej, jag kan leta på internet. Aha. Och jag kommer ändå aldrig använda dem till. Nej, det är det jag känner. Jo, ibland, men alltså inte ofta. Jag kommer aldrig använda dem. Alltså ibland, men inte ofta. Okej. Var får den där pärlan? Det är därför jag hatar pärlor. Okej. Men en fett stor påse för fett lite innehåll. Men så får det bli ibland. Platsbesparing. Från att gå till den storleken till den. Får du ha kvar det här? Nej. Jag slänger det sen. Åh, vad rädd jag blev. Får jag testa? Nej, jag kan inte spela dragspel, jag vet. Kanske för att det där inte är ett dragspel. Vad är det då? Munspel? Det här? Munspel. Blåser jag eller drar jag i det? Du blåser, blås, ja, alltså, drag. Vad använder man när man blåser? Man använder... Munspel heter ja! Det. Ja, eller hur? Jag vill ha det. Nej, vi packar ner det. Åh. Jag vill inte ha en massa... Varför är det en hand där? Varför är det en hand där? Vems hand är det? Hand. Är det min hand? Ja, det är din gipsavgjutning. Hur gammal var jag där? Det var dagen 06. Efter min födelsedag. Nej, du är inte född 06. Du var 2 år. Det är dagen efter min födelsedag, sa jag. Ja, men du var 2 år. Ja. Men det är dagen efter min födelsedag. Ja, och du hade hunnit fylla 2 år. Ja. Fett, fett liten hand jag hade. Men då ser mina fingrar likadana ut. Ja, du ser ju att det är din hand. Vad större. Jag ser inte alls att det är min hand. Jag ser bara att det är, jag ser inte alls att det är min hand. Okay. Jo, jag ser på min tumme. Jag har det här väcket där, du vet. Vi har fett mycket väskor alltså. Men att vi har. Men det är kul med väskor. Alltså mitt rum är ju nästan typ klart. Vi har bara garderoben, ja, och den kvar. Och ditt rum är mest saker i. Ja. Nej, jag samlar inte på mig skräp. Nej, jag kastar allt hela tiden. Jo. Jag är jätteduktig på att kasta saker. Men du gör det ju på ett sånt sätt. En häst! En häst! Du har mördat en häst! Ja, jag vet att jag har mördat den. Nej, vi skojar bara. Nej, jag har mördat den. Du kastade den genom fönstret! Jag blev på dig en gång, Izzy, och kastade den genom fönstret och då bröt jag benen. Det var fett överdrivet! Men måste sin... man få vara en drama queen så? Och du bara, du kastar sina fönstret, nu går du och hämtar den! Det var fett! Alltså vi överdriver så mycket när vi bråkar. Jag klippte av håret lite och kastade ut den inom fönstret. Jag bara, vad är det? Jag köpte när det var svinner och så klipper du av håret så kan jag ligga och förstöra den. Nu har vi nått stadiet att den här faktiskt är full. Mm. Så nu får den inte dricka någon mer. Groucho Marx. Jag ska bara klä min ögonbryn lite där. Ja, där alltså. Jag, det ser ut som att jag försökte göra... några bröst. Du har rätt! Tänk, eller testiklar för det är lite långt ner. Ja. Och här kommer det lite livmoder. Exakt. Vad är det för snuskpalats? Ser du vad du har på huvudet? Ja, en sån här som man har runt äpplen, ni vet. Ja. Och du bara, oh wow, vad coola, den kan man ha som hårband. Vänta, vänta, kolla vad det såg ut. Det såg ut som att jag hade händen mellan benen. Jag har ju naturligtvis inte det, den ligger ju där. Nu wrappar vi den här lådan upp. Mm. Nu tar vi en paus. Ja, en välförtjänt
penthouse. Vi har gjort många, många kartonger. Vi har gjort typ 6 stycken. Vi kanske packar mera ikväll, för det känns som att 2 lådor till lär vi nog hinna. Men vi ses i nästa video. Ha det gött! Hej då!